Vi hörde att Håkan Olofsson, tränaren till Springerom, gärna vill ha ett högt tempo från början så att det blir lite körning så han slipper göra så mycket själv Springerom. Vad är ett lämpligt tempo då för att det ska passa Springerom, tror du? Ja, i alla fall om 16-17 någonting. Det får ju inte gå så mycket långsammare än 18-19 i alla fall. Då kan det väl ändå bli långt fram. För det är väl också så att det här loppet är ju jämnt. Det är många som tror att de har häst att vinna loppet. Så att börja Björn Goop attackera kanske 11-1200 meter från mål, så är det säkert några som kommer vara i vägen och också försöka vara ute. Det kan det nog vara. Då ska vi se. Springer de alltså längst bak? De voltar alltså nästan i ingången av upploppet. 13 springer om, 14 infatt i november och 15 i måla november. Springer om med 40 meters tillägg. Spetsriden kanske inte så väldigt betydelsefull den första biten. Här är de iväg. Galopp för två Mirakel Lavec utifrån nummer 5 River Deliton som försöker ta emot nummer 6 Midsummer King. Lyckas också med det sedan 4 Smashing Suit. Jörgen Westman har kommit i tät med 5 River Deliton. Galopp för 3 Nice and the Star. 13 springer om, var snabbast från sin volt i alla fall och har redan passerat även 10 Oceans 11 som var sölig värre. 5 River Deliton för 6 Midsummer King, 4 Smashing Suit. Sedan följer 1 Ladies Man, 8 Nelly Wingbooms. Sedan på innen nummer 7 Västerbo Paradise där Kent Knutsson inte kom ut. Nu kommer ju ett ganska intressant skede, påstår jag, när Jorma Kontio sätter fart i andra spår med Ladies Man. Westom sneglar långt över höger axeln. Kommer han att släppa eller kommer han att behålla kommandot? Ja, jag tror att han kan vara lite småsugen på att köra i ledningen faktiskt. Och 8 Nelly Wingbooms så har ju hamnat bra på det då i andra utvändigt om inte Jorma Kontio kommer ner. Det gör han inte. Nej, han försökte komma ner. Ja, han vill ner. Han skriker något åt Mikael Andersson. Kontio är inte nöjd. Mikael Andersson med känslan var att det inte fanns plats där. Jag tror att Björn Goop är nöjd i alla fall med att det varit en liten utdragen körning. 500 meter M15 för nummer 5 River Deliton, 1 Ladies Man, först i andra spår ryggledaren 6 Midsummer King, tredje på innen 4 Smashing Suit, andra ytter 8 Nelly Wingbooms. Åke Svanstedt också kommit väldigt bra till med 9 True Q, sitter som 3 i andra spår när Kontio kör till, är ute efter täten. Kontio lägger speed efter speed i det här loppet, 1000 meter M15 och en halv, 5 River Deliton. Westom håller igen sin häst, släpper till Jorma Kontio. Han har ryckt bomullen och det är 2 varv kvar till mål bakom ett Ladies Man. Det blir väldigt långt till mål för honom. Det passar ju de köhästarna då. Västerbo Paradise hittade, har ju fått tredje utvändigt, passar ju honom och framförallt då springer om. Kent Knutsson kom alltså ut från invändig position till 3 i andra spår. Positionerna då, med ett Ladies Man i täten, före 5 River Deliton, 8 Nelly Wingbooms, där det ser ut som att Fromelli är lite sugen på att testa för täten. 9 True Q just nu i andra ytter, 3 i andra spår, 7 Västerbo Paradise. Kontio, ska han ta emot en gång till en speedare? Ja, han verkar försöka svara med ett Ladies Man. Ja, det gör han. Kontio, offensivare bakom ett Ladies Man, 8 Nelly Wingbooms pressar, har skaffat sig ett litet övertag. Kontio gungar, försöker hålla emot, men det går inte något där Nelly Wingbooms tar över. Men det här loppet, hon kommer inte förbi Nelly Wingbooms. Det här loppet kör de ju i halsen och springer om. Han sitter alltså som 4 i andra spår. Helt klart, och när han kommer sen vrida ut till attack så känns det att de andra kommer stå stilla. Men det är klart att det är fördel. Västerbo Paradise får ju ett jättefint lopp. Han flyttar fram sin position hela tiden. Men han rycker öronkappan där, Kent Knutsson. Han fick kräva lite. 2000 meter, min klocka stannar på en 14,5. Den 9 True Q tar över täten. Före 8 Nelly Wingbooms. 7, Västerbo Paradise ner på innern. Sedan 11, Darby Clipper. 13 springer om, håller på att springa förbi nummer 11, Darby Clipper, väldigt pigg. Och ett Ladies Man, han är så trött efter en väldigt offensiv styrning. Ja, den var lite väl offensivt utav Jorma Kontio. Nu sitter han ju då i andra utvändigt Björn Goop här och kan ju sitta och vänta. Han har i sin rygg nummer 15 i Målan November, länge ner i andra spår också Erik Adelsson bakom 14 infatt i november. Ut på långsidan 9 True Q leder, följde av 11 Darby Clipper, 13 springer om. Men Goop nu är på gång via tredje spår. 9 True Q, 11 Darby Clipper, 13 springer om. Gör verkligen skäl för namnet när han i ett höj tar sig förbi åtminstone 9 True Q. Han vill förbi 11 Darby Clipper också med 500 meter kvar till mål. Lyckas han med det? Nej, det gör han inte. Han får sätta sig lugn där utvändigt. Där bakom jagar nu nummer 15 i våran november och nummer 14 infatt i november. Framförallt den sista ändå ganska bra fart. Han går riktigt bra nu, men Goop har väl
huvan kvar, man inte har ryckt den, och han borde ha kräm kvar. Dags alltså att spänna fast säkerhetsbälten. Upploppet återstår och Borebro International 13 springer om, har knäckt nummer 11 Derby Clipper. Jagas av 14 infatt i november. 100 meter kvar till målet, men det spelar ingen roll att han jagar. Han gör det bra infatt i november. Men 13 springer om, vinner Borebro International. Ganska enkelt för Björn Goop som gör tummen upp, och kvar på öronen finns den där öronkappan. Han har gjort det igen, springer om, sprungit om alla konkurrenter. Det är bara att buga och gratulera, herr Olofsson. Du har en superstjärna i vardande, eller man kanske redan är det. Grattis! Tack! Vi skickar fram kardan, grattis! Ja, tack så mycket. Hur lät det där segeropet här med 50 meter kvar? Ja, det, får man höra det igen, eller? Ja! Och så visslar du lite in på upploppet. Ja, men man måste ju hjälpa Björn att köra lite. Ja, precis. Ja, vad säger du? Så här spontant direkt han har gått i mål. Känns jävligt skönt. Jag förstår det. Vilken fantastisk häst du har. Ja, han visar verkligen att han har en skalle. Vad säger du om loppet så som det utvecklade sig för springer om? Ja, det blir ju perfekt kört för vårat vidkommande denna gången. Ja, du. Det kändes som man hade vunnit hela vägen. Ja, verkligen. Det var aldrig någon fara i alla fall. Upploppet så kändes som man hade vunnit. Hur stort är det här, Håkan? Får jag fråga det? 400 000? Ja, det är klart det är stort. Pengarna är ju en sak, och äran att vinna ett sånt här fint lopp som detta, det är ju kanongång. Vill du skynda dig till vinnarkyrkan förresten? Ja, det vill jag göra. Jag förstår det. Du får ta dig grejerna. Tack för att du kom och grattis igen. Grattis. Tack. Vi lämnar till Per. Så gratulerar Björn också. Tack så mycket. Och Björn. Tack Per. Akta bilen framför. Amir. Prov. Vad sa du? Det är en riktig raggarbil. Om det där var en raggarbil, vad sitter du bakom då? Ingen raggarfrilla. Vad sa du? Jag har ingen raggarfrilla. Nej, nej, men jag tänkte om du skulle likna springer om i någon bil. Ja. Han är väl en riktigt väl utrustad BMW tycker jag faktiskt. Han har en riktigt bra motor har han, och han utvecklar speeden till att bli bättre och bättre också. Men framförallt har han en fruktansvärd motor. En fruktansvärd motor? Vad innebär det? Att han har... Var sitter den? Visa. Ja, den sitter här och fram, och så ända fram där till den där mössan han har. Den är, hela hästen är en komplett bra häst tycker jag. Han är väldigt mysig häst, men framförallt är det här med en stark motor, att han har väldigt bra ork och kondition och rätt inställning. Sista frågan Björn. Tror du att springer om kommer att tillhöra de bästa hästarna som finns i världen i kommande start, alltså i kommande år och så? Alltså han psykiskt sett och lungmässigt så har han det. Det är så frågan om han orkar med det. Det är som alla toppidrottsmän, det gäller att kroppen orkar med det. Och, ja, har han ben som klarar av det och klarar av allt jobb där, då har han kapacitet för att vara en av de bästa på medeldistans, det tror jag. Grattis. Tack.